På dagens presskonferens om de nya coronarestriktionerna så fick statsminister Magdalena Andersson även frågor om de senaste dagarnas rapportering om städningen av hennes privata bostad. Statsministern ville inte kommentera hur hon ser på säkerhetsaspekten av det inträffade, men säger att den uppkomna situationen ger anledning till diskussion kring hur ofta man bör kontrollera de företag man anlitar. När jag anlitade företaget så frågade jag om de hade kollektivavtal. Och då svarade man jakande på det. Men jag har haft det här företaget under många år. Och nu har de inte kollektivavtal längre. Och därmed har jag också avslutat att använda tjänster från det företaget. Men var det då tillräckligt med bara den frågan? Ja, naturligtvis är det här anledningen till att reflektera över hur ofta ska man, alltså hur löpande ska man kontrollera om ett företag har kollektivavtal innan man köper tjänster av dem. Och jag tycker att det här visar behovet av att vi fortsätter att komma med politiska åtgärder för att begränsa möjligheterna till fusk och sätta åt de som fuskar. Men det måste också vara lätt för människor att göra rätt, och vi har alla ett ansvar. Välkomna till Aktuellt. Vi börjar med gårdagens avslöjande om att en person utan uppehållstillstånd i Sverige greps utanför Magdalena Anderssons bostad i samband med ett städuppdrag. Nu säger Säpo att man ska se över säkerhetsrutinerna runt statsministern. Och uttalandet, ja, det kommer efter skarpa reaktioner från flera håll. Hon kunde ha planterat in mikrofoner i hennes bostad, avlyssna allt hon sa. Och det, jag menar, om inte det tillhör rikets säkerhet, då är det inget som tillhör det. Det var strax innan jul som en städerska som saknade uppehållstillstånd i Sverige greps av polis vid statsministerns privata bostad utanför Stockholm, vilket Expressen berättade om igår. Ett inbrottslarm som utlöstes av misstag av städarna gjorde att polisen larmades till bostaden och upptäckte då att en av städarna befann sig illegalt i landet. SVT har sökt statsministern för en intervju, men hon avböjer och skriver i en skriftlig kommentar att jag förutsätter nu att ansvariga myndigheter går till botten med det här och klarlägger vad som har hänt. Statsministern bodde i bostaden fram till 3 dagar innan inbrottslarmet utlöstes. Flytten gick då till Sagerska huset i centrala Stockholm. Under dagen har flera experter, politiker och debattörer kritiserat regeringen för den bristande säkerheten. Alltså, vi har både en statsminister och en utrikesminister som är mördade. Med den historiken så borde vi inte hamna där vi är idag. Vi borde ha tänkt igenom såna här brister innan. Så jag hoppas att de gör en ordentlig genomlysning nu av vad är bristerna och omedelbart ser ut en ansvarig, vilket i min värld måste vara säkerhetspolis. När SVT igår var i kontakt med säkerhetspolisen menade de att det inte är deras ansvar att kontrollera de som arbetar hemma hos personer som de ska skydda. Men idag säger Säpo-chefen Charlotte von Essen i ett pressmeddelande att statsministerns säkerhet är av högsta prioritet och att de nu kommer att se över om det finns behov av regeländringar. Utöver frågan om säkerhet så kritiserar statsministern också för att ha använt sig av illegal arbetskraft. För den personliga moralen i att anlita ett företag som saknar kollektivavtal kan ingen annan än statsministern bära ansvaret. Därför att det är Magdalena Andersson som kontakterar dem som ska städa i hennes villa. Enligt Expressen så har städerskan som greps varit anställd hos en underleverantör till den städfirma som statsministern har anlitat. Till SVT skriver Magdalena Andersson att hon fått bilden av att städfirman varit en seriös aktör med kollektivavtal. Men att hon nu avslutat alla kontakter med företaget. Och i ett uttalande till SVT ikväll uppger städfirman att den gripna kvinnan inte hade som uppgift att städa statsministerns bostad och att firman varit i kontakt med Säpo vid varje städtillfälle. Välkommen till TV4-nyheterna. Strax före jul gick larmet till statsminister Magdalena Anderssons villa i Nacka utanför Stockholm. Och när polisen kom till platsen greps en städare, en kvinna som inte hade uppehållstillstånd och som var efterlyst. Nu ställs frågor om statsministerns säkerhetsskydd. Här i ett villakvarter strax utanför Stockholm greps för ett par veckor sedan en kvinna som städade svart samtidigt som hon under flera år vistats illegalt i Sverige. Kvinnan som var efterlyst greps hemma hos statsminister Magdalena Andersson efter att ett tjuvlarm av misstag gått av, avslöjade Expressen idag.
Statsminister Magdalena Andersson kommenterar ikväll via sms att hon avslutat alla kontakter med städfirman och även hon och andra som vill göra rätt för sig kan råka ut för oseriösa aktörer. Men det som i än högre grad oroar många var den bristande säkerheten i familjebostaden. Vi vet att statsministrar kan vara utsatta och måltavlor för attentat. Men är det rimligt att statsministern själv ska behöva undersöka sånt här? Man kan tänka sig att det här ansvaret ligger antingen på särskild myndighet, det kan vara säkerhetspolisen. Det bör då i vart fall ligga på regeringskansliets egna säkerhetsarbete att man ser till att de personer som tillträde till statsministerns bostad har en kontroll gjord på sig. Men när vi frågar regeringskansliet om deras ansvar får vi det här skriftliga svaret. Regeringskansliet ansvarar för avtal med leverantörer när det rör tjänster i exempelvis myndighetens lokaler. Dessa avtal kan då innefatta krav på säkerhetskontroll av anställda. När det är en tjänst som upphandlas privat hanteras inte detta av regeringskansliet. För frågor om skyddet av den centrala statsledningen hänvisas därutöver till säkerhetspolisen. Men säkerhetspolisen undersöker inte privata upphandlingar. Säkerhetspolisen har ju ansvar för personskyddet när det gäller hela den centrala statsledningen. Och personskyddet handlar ju om att bedöma hotbilden mot våra skyddspersoner och att sätta in de skyddsåtgärder som behövs utifrån det. Och det handlar om allt ifrån säkerhetssamtal till i yttersta fall livvaktsskydd. Borde det här ansvaret utökas? Det är inte en fråga för säkerhetspolisen att svara på. Företaget som statsministern hade avtal med säger till Expressen att kvinnan jobbade för en underleverantör. Kritiken växer mot Magdalena Andersson och Säpo. Det här efter att en efterlyst städare gripits utanför statsministerns bostad. Vi hör mer om det här om bara en liten stund. Ja, skandalen kring Magdalena Anderssons städhjälp rullar vidare. Säkerhetspolisen säger nu att man kan komma att se över reglerna för hur den politiska ledningen ska skyddas. Det här är en lång och komplicerad historia, Ali Reza, berätta med. Ja, Sofia, det var i lördags som Expressen avslöjade att en kvinna vistades illegalt i Sverige. Hon hade gripits vid statsministerns privata bostad. Polisen åkte dit för att inbrottslarmet hade gått och det var 21 december, 3 dagar efter att statsministern själv flyttat in i Sagerska palatset. Det är idag oklart varför kvinnan befann sig vid bostaden. Igår kväll, ja, då meddelade säkerhetspolischefen Charlotte von Essen att säkerhetspolisen nu ska se över om det finns behov av regeländringar i deras personskydd. Samtidigt hade TV4-nyheterna igår kontakt med städbolagets vd som uppgav att kvinnan satt i en bil utanför bostaden för att hon skulle skjutsas till ett köpcentrum och att hon inte hade städat statsministerns bostad och att städbolaget varje gång de städar bostaden legitimerar sig för säkerhetspolisen. Magdalena Andersson själv sa igår till GP att det handlar om ett städbolag som hon anlitat under flera år eftersom de uppgivit att de hade kollektivavtal, vilket visade sig inte vara sant. Sofia. Tack så mycket för det och välkommen säger jag nu till Ulf Kristoffersson som är inrikespolitisk kommentator. Ja, det är lite fram och tillbaka i den här storyn. Vad reagerar du på av det som har kommit fram? Den taffliga hanteringen av hela den här historien. De har ändå haft gott om tid på sig att förbereda svar på de frågor som givetvis skulle komma. Det här hände ju före jul. Och ändå nu när det avslöjas, Expressen avslöjar, det har kommit frågor från alla redaktioner, så trasslar både Magdalena Andersson och Säpo trasslar in sig otydliga, ibland motsägelsefulla svar. Till exempel har Magdalena Andersson ännu inte talat om när hon började anlita det här städbolaget. Hon säger under lång tid, flera år. Vad jag har hört så har hon anlitat det här städbolaget sedan 2005 från och till.
Och det var ju i så fall innan rutavdraget infördes. Det kom 2007. Då var det ju en helt annan bransch. Det var betydligt dyrare för vanliga kunder att anlita sådana här bolag vitt. Det var de som hade riktigt stark ekonomi som hade råd med det. Och det skulle ju, om det stämmer, det sätter ju den här affären också i ett annat ljus. Mm. Vi ska prata mer, men vi ska koppla upp oss mot Dick Malmlund nu som är säkerhetsexpert. Tack för att du är med i programmet. Först och främst, vad tycker du om Säpos uttalande, Dick, kring att man nu utreder om man bör ha ansvaret, ett utökat ansvar så att säga, för Magdalena Andersson? Ja, det är en form av tillfrisknande kan man väl säga. Från början så sa de ju att det inte var deras uppgift. Och det var ju det som oroade mig ordentligt. Men nu ska de ju se över rutinerna, så det är ju glädjande. Och i ett Sverige där vi har haft en statsminister som mördades, och vi hade också en utrikesminister som också mördades. Hur allvarligt ser du på det här? Nu hände ju ingenting i det här fallet, men som säkerhetsexpert, hur känner du inför det här? Nej, men det är alltså inte om det hände något, utan det är ju möjligheten att det hade kunnat hända något. Det fanns ju ingen säkerhet och ingen kontroll, och nu får då företaget som har en medarbetare som är utvisad komma och tala om vad de har gjort eller att hon inte var inne och sådär. Det som oroar mig är ju att hon kunde ha gått rakt in. Och då spelar det ingen roll om hon gjorde det eller inte gjorde det. Då finns det en svaghet när det gäller skyddet av statsministern som är skandalöst. Mm. Så vem tycker du bär ansvaret? Ja, det är säkerhetspolisen. Det finns ingen orsak varför de har ett ansvar 24 timmar om dygnet och säger att vem som helst kan komma in i statsministerns privata bostad. Det hör ju var och en att det är inte klokt. Mm. Tack så mycket, Dick, för att du var med i sändningen. Ja, Ulf, en annan sida också är ju det här kollektivavtalet som vi var inne på, där Magdalena Andersson ju säger att hon har kollat upp det här tidigare, men att nu inte då finns ett kollektivavtal. Vi kan ta och lyssna på vad hon sa under presskonferensen tidigare idag när vår reporter ställde frågan om just det här. Jag har naturligtvis alltid betalat vitt för de här städtjänsterna. Och när jag anlitade företaget så frågade jag om de hade kollektivavtal. Och då svarade man jakande på det. Men jag har haft det här företaget under många år. Och nu har de inte kollektivavtal längre. Och därmed har jag också avslutat att använda tjänster från det företaget. Mm, och då väcks ju frågan, borde hon ha gjort mer? Räcker det att kontrollera det en gång? Eller vad säger du? Hon kunde i vart fall ha gjort mer. Hon kunde, vad jag förstår, som det låter på henne, så har hon ju bara frågat dem och sen så har hon utgått ifrån att deras svar stämmer. Hon kunde ha begärt skriftlig dokumentation och fått se det här kollektivavtalet. Hon kunde också ha vänt sig till de fackliga organisationerna, de som är aktuella på det området, och frågat, finns det något kollektivavtal med det här bolaget? De senaste åren har det också funnits sajter där man kan gå in och bara skriva in bolagets namn eller organisationsnummer, och så får man genast svar på om det här bolaget har något kollektivavtal eller inte. Kommunal har drivit en sån tjänst sedan 2018, så att det har funnits många möjligheter för henne att kontrollera det och inte bara gå på vad det här bolaget svarar själva. Men då pratar vi om det personliga ansvaret egentligen i det här. Och när det gäller säkerheten så pratar vi om Säpos ansvar. Men hur stort ansvar har Magdalena Andersson då för vem som kommer in i huset och vem som kommer nära och så vidare? Ja, alltså den här säkerhetsaspekten är en sak, men sen tillkommer ju den här politiska delen, aspekten på det. Och för henne som socialdemokrat är ju det här med kollektivavtal jätteviktigt. Hon har själv haft hög svansföring i den frågan, att man ska bara anlita bolag som har kollektivavtal. Och sen blir det ju väldigt pinsamt för henne att hon själv inte har gjort någon egen kontroll av det, utan bara trott på vad de säger till henne. Och sen visar det sig att det är inte sant. De har inget kollektivavtal. Vi vet inte om de har haft det, men de har inget idag. Mm. Så att det är ju pinsamt för henne. Jag tror att det kan skada hennes förtroende en hel del hos framförallt fackligt aktiva socialdemokrater. Mm. Och sista ordet är inte sagt i detta. Vi fortsätter att följa givetvis. Och mer?
Ja, det fortsätter ju vara mycket uppmärksamhet kring Magdalena Andersson och det här städföretaget som var hemma hos henne då när en person greps utanför där som inte hade uppehållstillstånd. Dels handlar det om säkerhetsaspekter men också ganska växande kritik mot statsministern kring det faktum att den här firman inte hade kollektivavtal. Mm. Hon har frågat om de hade kollektivavtal och fått historiskt så att säga svaret att ja, det har de. Men det hade de ju de facto inte nu då. Och det här är något som Magdalena Andersson säger att hon ska reflektera över. Hur ofta man ska fråga och hur mycket man ska undersöka själv så att säga. Och det är ju en del i den här storyn, men det handlar ju också förstås då om vem som bär ansvaret för säkerheten för Magdalena Andersson. Och vi kan ta och lyssna på vad Dick Malmlund sa tidigare i programmet som är säkerhetsexpert. Nej, men det är alltså inte om det hände något, utan det är ju möjligheten att det hade kunnat hända något. Det fanns ju ingen säkerhet och ingen kontroll. Och nu får då företaget som har en medarbetare som är utvisad komma och tala om vad de har gjort eller att hon inte var inne och sådär. Det som oroar mig är ju att hon kunde ha gått rakt in. Och då spelar det ingen roll om hon gjorde det eller inte gjorde det. Då finns det en svaghet när det gäller skyddet av statsministern som är skandalöst. Och säkerhetspolisen har ju sagt att man ska se över detta så att det sista ordet är inte sagt i den där historien.